Hej och välkomna! Idag ska jag ha en liten stylingskola för er som tar studenten och hur ni då ska använda Fribra-produkterna för att era klänningar och diverse ska sitta bra under hela dagen. Jag tänkte att vi börjar med den här looken idag. Det här är då en kavajklänning, men det skulle lika gärna kunna vara ett set, alltså en kavaj, en kostym så att säga. Till den här då V-ringningen så skulle jag rekommendera att man stylar med thin nipple cover som sådan samt fashion tape. Fashion tapen kommer vara det som sätter som håller här på plats. Jag ska visa exakt hur det här kommer funka också. Yes, look nummer två. Här skulle vi rekommendera Boost Bra. Den är då för att få en liten klyfta, vilket är väldigt trevligt. Och den sätts på som sådan. Vi gör så här. Den sätts först på nippon. Nu går inte det att göra exakt det på Mona Lisa här, men på vår YouTube kan man se exakt hur man gör på riktiga bröst. Så att man känner sig bekväm, för det här är inte så snyggt. Jag tycker inte att en fribra ska synas. Men jag tycker absolut att med en liten tejp här så kommer det se jättebra ut. Och det skulle se ut så här. Och nästa look blir den här. Till denna klänning skulle jag rekommendera en natural shaping bra som ser ut som sådan. Den sätter man på precis som Boost Bra. Jag ska visa. Först och främst tar av den lilla plasten. Glöm inte att ni måste spara på den här plasten så ni kan återanvända dem här. Inte riktigt, det kommer se mycket bättre ut på dig. Ta-da! Här har vi en klassisk look. Till den här klassiska looken skulle vi rekommendera en liten sån silicon nipple cover. Den är, skillnaden mellan den här och den tidigare visa är att du kan återanvända den här. Det är bra. Samt att den är lite tjockare så den kommer täcka mer. Ska visa hur den ser ut. Den kommer också i tre färger. Det här är då den ljusaste. Sen kommer det en som är tan och sen en dark. Så tre nyanser. Så gör man samma sak på andra sidan. Här skulle jag också kunna faktiskt använda en fashion tape om det känns obekvämt. Jag skulle nog säga att den här haspen sitter ju väldigt lägligt. Men där är också bara en smaksak. Där ska man till och med kunna ta bort haspen och sen bara tejpa loss helt enkelt. Till look nummer 5 ska jag visa. Denna klänning har en liten V-ringning här fram. Och jag... en djup rygg. Och jag har en life hack.
För er tjejer som har lite större bröst, så att ni faktiskt inte kan ha just de här fribra, alltså fribra BH:na så att säga, då kan jag rekommendera denna otroliga produkt som heter Low Back Strap. Så har man till exempel F-kupa eller större än F-kupa, så behöver man faktiskt ha en ordentlig BH. Men ni ska ändå kunna ha en djup rygg utan att det syns. Du sätter fast den här i din vanliga BH. Och sen kommer den här gå runt. Vi klipper in en bild här. Så att det blir, tänk så här, du har din BH här. Den här då kommer förlänga, tjoff. Så att det kommer mycket längre ner. Hur bra? Hur bra? Hur bra? Så man faktiskt får det stöd man behöver. Det ska inte vara obekvämt att ha studenten. Okej, look nummer 6. Det är den här jättesöta spetsklänningen. Lite bohemian chic. Till den här rackan skulle vi rekommendera att styla med silikon nipple covers igen. Men faktiskt, det är en väldigt, väldigt bra produkt. Mycket bra. Mycket, mycket bra. Det kan man ju också ha fashion tip till faktiskt. Det ska jag faktiskt råda att göra. I och med att den är lite V-ringad så vill man ju kunna böja sig fram utan att allt kommer fram liksom. Fashion tip. Ja, mina damer. För denna look. För denna eller för andra looker också med liknande. Har man till exempel sådana här spaghettiband. Halterneck, bandå, då behöver man också en freebra. Här skulle jag också rekommendera faktiskt att använda en natural shaping bra. Igen alltså, det är en väldigt bra produkt. Vi har också valt att säga att det finns i svart, vi har valt att visa det beige i och med att studentklänningar i regel är vita. Och därför kommer det inte synas på samma sätt som en svart BH. Såra! Final look! Ja, den här är ju väldigt elegant skulle jag vilja säga, med lite högre skurning. Men väldigt fin rygg, men en lite lägre ryggen också. Otroligt tjusigt. Här skulle vi bara slå ett slag för en av våra produkter för en liknande klänning. Just för den här kanske vi inte skulle använda den, men ändå om man har en krossad rygg och fortfarande vill använda sin egna BH, så har vi den här crossback bra clips. Ja, jag säger det en gång till. Crossback bra clips. Denna då sätter man ihop BH-banden. Allt det går att se på vår YouTube-kanal också. Just tutorials på hur man gör. Just den här som sagt kan vara väldigt svår, men för liknande klänning. Just för den här klänningen annars så skulle jag vilja påstå att det finns ganska många alternativ. Nipple cover. Natural shaping bra. Ingenting annat. Nej, det är klart du ska ha någonting. En nipple cover i alla fall skulle vara nice. Det var allt för idag. Jag hoppas att ni fick bra tips, användbara tips för den kommande studenten, eller att ni i alla fall blev inspirerade på hur ni skulle kunna göra om det är så att inget av det här kanske matchar det just ni har på er. Ja, och förutom det, om ni gillar det ni ser får ni jättegärna likea, prenumerera, kommentera allt, eller om det är någon annan typ av stylingtips ni kanske saknar eller är nyfikna på hur man kan göra. Och ja, hojta.
Hojta. Tack för att ni kollar.